När kommer ett lagförslag från regeringen om att icke-tillgänglighet ska klassas som diskriminering enligt lagen? Det har nu gått 1000 dagar utan något konkret förslag. Morgonen den 15 augusti 2013 samlades över 100 personer som representerar 17 organisationer till manifestation framför regeringskansliet Rosenbad i Stockholm. Torsdagsaktionens deltagare vände också ryggen mot ingången till regeringskansliet där statsråden gick in till dagens torsdagssammanträde. Temat var svart sorgeklädsel eftersom det alltså gått 1000 dagar sedan remisstiden gick ut för förslaget i promemorian Bortom fagertal om att icke-tillgänglighet i samhället ska klassas som diskriminering enligt svensk lag. Lise Lidbeck är styrelseledamot i NHR och en flitig deltagare i torsdagsaktionen. Hon förstärker sin sorg över tystnaden inifrån regeringskansliet i denna fråga. Jag skulle vilja säga att det var mer dämpad än vanlig idag. Just därför att vi har ju väntat nu i 1000 dagar på att få den här lagen då som klassar bristande tillgänglighet som diskriminering. Och till skillnad mot alla andra gånger så har vi också vänt ryggen mot Rosenbad idag för att verkligen manifestera vår skam och missnöje för att man ännu inte har lyckats komma fram med det här lagförslaget. Och i ett samhälle med mångfald så kan vi ju faktiskt inte ha stora grupper som blir uteslutna just på grund av att man inte följer de lagar som faktiskt redan också finns. Vad händer framöver nu? Det var ingen minister som kom fram idag. Nej, men vi kommer stå kvar här. Ja, det är en sorgens dag, men det är skönt att det är så stor uppslutning. Vi kämpar på för att få tillgänglighet som klassas som diskriminering. Så att vi får hålla ut. Men nu har det gått 1000 dagar och jag undrar hur länge vi ska behöva vänta. Men vi ger oss inte. Du har varit med väldigt många gånger här. Hur upplever du situationen med mötet med ministrarna? Ja, idag har det inte varit. Det verkar som att de är på semester. Men vissa ministrar tar ju kontakt. Men vissa kommer ju aldrig fram där. Så att det varierar väldigt mycket. Men en del de tycker att det är en viktig fråga. Men vissa säger att det inte är mitt bord riktigt. Och vi kan inte göra något. Och vi tycker det. Men det finns ett motstånd. Så att det är lite blandat. En gammal god förbundssekreterare på DHR. Hur kändes det här dag 1000, torsdagsaktionen? Kände du att ni fick fram ert budskap? Ja, det känns ju väldigt sorgligt att vi ska behöva stå här dag 1000. Och jag tycker att vi ändå visade ett tydligt avstånd genom att stå med ryggen mot statsråden när de kom till Rosenbad. Att man inte har lyckats på 1000 dagar få stånd en lagförslag. Jag stod och tittade bakom er här. Jag tror att det var två statsråd som ungefär som liksom vinkade mot er så att säga, eller vände sig mot och frågade vilka vi var från på polisen då. Ja, jag vet inte hur många statsråd som var här idag överhuvudtaget, men ja. Det är väl tyvärr så att fast vi har stått här väldigt många gånger så är flisa statsråd ännu undrande över vilka vi är. Vad händer framöver? Ja, vi kommer att fortsätta den här aktionen. Varje torsdag kommer vi att stå här och ända tills ett lagförslag kommer. Om det så ska bli dag 2000, och det hoppas jag verkligen att det inte behöver bli. Maria Johansson, förbundsordförande för DHR. Dag 1000, torsdagsaktionen. Hur upplevde du den här stunden? Jag tycker att det blev bra. Det blev det här tydliga, allvarliga manifestationen som vi ville ha för att markera att vi ser väldigt allvarligt på att tresiffrigt idag blir fyrsiffrigt. Det är en skam för Sverige tycker jag att vi inte har kommit längre. Jag tror jag stod och tittade här bakom er. Jag tror att det var två eller möjligtvis tre statsråd som liksom vinkade eller frågade vakterna borta vilka vi var. Okej, ja. Jag såg inga själv. Och vi valde ju medvetet idag en annan strategi. Vi vände ryggen emot. Och det var ingen som, vad jag vet, som sökte upp oss. Mm. Vad händer här mest? Ja, det... Naturligtvis, alltså, nästa vecka är en vanlig torsdagsaktion igen när det blir 1007 dagar. Sen vet vi ju från allt fler rykten att det är någonting på gång.
Men vi ska samlas och diskutera vad vi ska göra framöver. Samtidigt har vi ju hela tiden sagt att torsdagsaktionen fortsätter tills det läggs ett förslag eller tills man avskriver frågan. Så att torsdagsaktionen kommer ju fortsätta, men nästa steg är ju vad händer, vad gör vi när det eventuellt då kommer ett förslag? Därför att vi vet ju inte vad det kommer innebära heller, hur mycket man har förändrat i det ursprungliga som vi ju från rörelsen har ställt oss bakom. Alltså, kan du kortet berätta, vad handlar det här? Vad vill ni? Vi vill att det förslag som ligger, som kallas för bortom fagert tal om bristande tillgänglighet som diskriminering, ska genomföras. Och titeln är ju så talande, just bortom fagert tal. För det har varit mycket fagert tal i Sverige. Frågan har funnits med på dagordningen i mer än 20 år. Och vi har lagstiftning vad det gäller tillgänglighet och användbarhet som är snart ett halvt decennium. Och utifrån den lagstiftning vi redan har så borde inte Sverige se ut som det gör idag. Och det är några saker som är de viktiga med det här lagförslaget. Det allra viktigaste skulle jag vilja säga är att det skulle innebära ett politiskt ställningstagande för att vi faktiskt ska utforma samhället efter oss människor. Att det är viktigt och någonting som faktiskt finns då beslutat ska genomföras. Så att vi slutar göra fel från början. Att vi får det politiska ställningstagandet så vi börjar göra rätt från början. Förslaget innebär ju skälighetsbedömning i varje fall. Det är ju inte så att det ska direkt sägas att ett trappsteg är diskriminerande. Det är inte så det kommer gå till, utan varje enskilt fall kommer ju bedömas utifrån sina förutsättningar. Man kommer titta på vad finns det för lagstiftning som gäller här. Vad har det funnits för tillfällen då det här skulle tagits bort och så vidare och så vidare. Har den här näringsidkaren eller fastighetsägaren eller den som bedriver den här verksamheten möjlighet rent ekonomiskt att göra det här, eller kommer de gå i konkurs då? Alltså, men när man inte ens kan ta ett sånt, ett förslag som faktiskt bygger på skälighetsbedömningar i varje enskild situation, så sänder ju det signaler om att vi inte i Sverige ska ha ens skälig tillgänglighet. Det är inte ett förslag som säger att hela Sverige ska göra sån. Så de signalerna sänder den här tystnaden, och det tycker jag är mycket allvarligt. Och sen också, det andra som är så frapperande är ju så som jag sa, att förslaget bygger till allra största del, inte fullt ut, men till allra största delen på redan gällande lagstiftning som vi tyvärr vet inte efterlevs. Så den andra väldigt allvarliga signalen som sänds ut när man inte går vidare med det här, det är ju att vi behöver inte följa den lagstiftning vi har i Sverige. Så att det är väl de två budskapen jag menar att den här tystnaden sänder, och det budskap jag menar att ett ställningstagande skulle innebära, skulle vara att verka preventivt, att vi faktiskt börjar göra rätt och slutar göra fel.